oanpassningsbar. Korkade. Handikappade. Svårt. Efterbliven. Fattar ingenting. Utvecklingsstörd. Dumbuben. Konstig eller annorlunda. Okapabel. Grönsak. Trög. Ett hus vid skogens slut. Litet CP tittar ut. Hej, mitt namn är Anna Larsson och jag är 26 år gammal. Jag avslutade nyligen en anställning som Customer Advisor på Nordea Finans i Stockholm. Där jag trivts väldigt bra och jobbet har passat mig som handen i handsken. Nu känner jag att det är dags för en ny utmaning. Jag har alltid haft ett stort intresse för siffror och ekonomi och jag är nu väldigt intresserad av tjänsten ni annonserar, då det skulle vara inspirerande och utvecklande att få arbeta inom det område jag gillar mest. Hej, mitt namn är Jenny Andersson och jag är 26 år gammal. I juni 2016 examinerades jag från kandidatprogrammet i ekonomi vid Stockholms universitet. Jag är nu väldigt intresserad av tjänsten ni annonserar, då det skulle vara inspirerande och utvecklande att få arbeta inom det område jag gillar mest. Jag har cerebral pares, en spastisk CP-skada. Det har gjort att jag är rullstolsburen då rörelseförmågan i främst mitt högra ben är påverkad. Detta är dock självklart ingenting som kommer att påverka min arbetsförmåga. Två CV:n och två personliga brev. Informationen är snarlik, med enbart två skillnader. Anna Larsson har en gymnasieutbildning och Jenny Andersson en högskoleexamen och en CP-skada. Under falska identiteter sökte vi 200 jobb inom den statliga och privata sektorn. Med samma bakgrund, ålder och tidigare livserfarenhet är det tydligt att högskoleexaminerade Jenny är betydligt mer behörig. Vi ville därför testa om hennes CP-skada på något sätt påverkar hennes jobbmöjligheter. Den sista mars i år redovisade Arbetsförmedlingen att 15% av befolkningen i åldern 16-64 uppger att de har en funktionsnedsättning. Det motsvarar omkring 900 000 personer. 37% av dem med nedsatt arbetsförmåga upplever att de någon gång blivit diskriminerade i arbetslivet. Bland människor utan nedsatt arbetsförmåga svarar 11% detsamma. Enligt diskrimineringsombudsmannen inkom 116 anmälningar mot diskriminering i arbetslivet på grund av funktionsnedsättning under 2017. Hittills i år ligger siffran på 56. Hur kan den här diskrimineringen existera i så stor utsträckning? Finns det ett mörkertal av människor som inte anmäler? Vad är orsaken och finns det någon lösning? För att få svar på dessa frågor gav oss ut i landet för att träffa de människorna som lever i den här verkligheten. Vi vill även höra hur samhället tänker kring diagnosen CP. Hur tror du att samhället ser på CP-skadade? Med mycket lite vetskap, för jag vet typ ingenting själv. Tror du att det finns en specifik fördom mot CP-skadade? Ja, det är väl typ att de skriker mycket, va? Eller? Ja, för jag har för mig där. För när jag var liten så berättade min kusin att hon bodde granne med en CP-skadad som bara skrek hela tiden. Jag tänker säkert på någon som sitter med spasmer och är oförmögen att röra sig, kontrollera sina egna rörelser, antar jag. Varför tror du att det är så? Ja, det är väl mycket den bilden vi har kanske, och så som man ibland porträtterar CP-skadade i TV också kanske, och så, om man nu ser. Så det är sällan som man ser CP-skadade göra så otroligt mycket annat än just vara CP-skadad, vilket är lite konstigt. Så där, så att jag... Ja, om man ska tänka väldigt taskiga, de brukar tänka att de är dumma eller att de inte kan. Eller... Och det är fel, för att får de riktigt bra hjälpmedel och vad heter det, rehabilitering från början, de kan utvecklas jättebra. De kanske kommer inte på samma nivå lika fort. Just nu så tror jag att det har förändrats väldigt mycket. Det var till och med så att när jag var lite barn i Småland så var det så att man sjöng lite grann. Upp och hoppa alla rullstolsbarn, CP, CP hela dagen.